Johan Forssell, vår migrationsminister, vår nya migrationsminister, visar sig nu vara en tidigare asylaktivist. Alltså en person som har jobbat för att göra Sverige till ett land fullt med invandrare. Ett land där den svenska befolkningen byts ut. Det vi kallar för folkutbyte. Du Torbjörn har skrivit en artikel om det här, en artikel som tusentals människor har varit inne och läst. Kan du berätta? Vem är egentligen Johan Forssell? Johan Forssell är en av de som varit mest drivande i Moderaterna för att till att Sverige öppnar sina gränser. Vi har kunnat granska honom och sett att han har varit tidigare asylaktivist. Han pekar ut den vite mannen som ett problem i samhället. Han förnekar svenskars existens. Han förnekar svensk kultur. Han menar att mångkulturen, det är det som kan göra Sverige till ett framgångsland. Och innan mångkulturen fanns här så var det egentligen bara mer eller mindre skit. Det vi kan avslöja i den här artikeln. Ja, jag kan ju läsa upp ett citat eh, som, han, eh, som kommer från en av böckerna som han har skrivit. Där han skriver så här. migrationen har och fortsätter att modernisera Sverige. Och då frågar jag dig, på vilket sätt har migrationen, det vill säga invandringen till Sverige, moderniserat Sverige? Har den gjort våra skolor bättre? Har den gjort vårt land bättre? Har den gjort Sverige till ett modernare land? Absolut inte. Det där är ett löjeväckande uttalande. Om, om, om modernisering innebär fler skjutningar, fler sprängningar, fler våldtäkter, sämre ekonomi, sämre skolor, sämre polis, ja, då har Sverige utvecklats till ett modernare land. Men jag skulle säga att sedan mångkulturen började i Sverige så har utvecklingen gått bakåt. Tvärt emot det som Johan Forssell säger. Stämmer det att han har suttit i Reinfeldts regering tidigare och haft hög position och ansvar för migrationspolitiken? Han jobbade under Reinfeldt mellan 2006 och 2010 som stabschef. Efter det uppdraget så blev, han, eh, eh, så blev han planeringschef i Moderaternas partiledning med ansvar för politikutveckling. Det vill säga samma person som vill öppna Sveriges gränser var med och formade Moderaternas politik till det vi ser idag. Där var han med och formade den politiken. Ju mer man läser om den här mannen, ju mer får man en känsla av att han är en riktig globalistlakej. Allt han säger, det, man prickar in punkt efter punkt, han säger de sakerna som globalisterna vill föra ut. En sak som jag reagerar på, som man verkligen bockar i helt och hållet, det är att det visar sig att han är en tidigare hbtq-aktivist. Han har blivit utsett av tidningen QX, är det så den heter? Som är den sexigaste mannen i Sverige, för ett antal år sedan. Och jag vill läsa upp ett litet uttalande som är från honom och en av hans böcker. Han skriver så här. Moderaterna måste verka för en skola där vi värnar hemspråk. Där killar får lära sig make-up på mellanstadiet och där tjejer får lära sig matematik i snabbare takt. Mm. Är han en super hbtq-aktivist och en bra representant för de här, eh, vad ska man säga, den här eh, eh, proffspolitikerna man skickar in bland politikerna som är utvalda av globalisterna? Jag skulle enkelt svara ja på den frågan. Vi vet att det inom Moderaterna finns en falang som jobbar väldigt hårt med hbtq-frågor. Där Ulf Kristersson är en av de personerna och där Johan Forssell uppenbarligen också ingår. Han har varit med och format Moderaternas politik till att bli mycket mer hbtq-vänlig. Och han säger också det alltså ett direkt uttalande. Vår politik och vår samhällsanalys behöver bli mer queer och mer normkritisk. Den här typen av retorik känner vi igen från kulturmarxismen. Och han säger också det, det är självklart att vi måste, ska vara jämställdhetens och mångfaldens förespråkare. Intressant är att han pekar ut den vita mannen som ett problem. Den vita heterosexuella mannen ska de, moderaterna, vara en motrörelse mot. Det säger han i den här boken som han var redaktör, redaktör till 2010. Ja, alla de här uttalanden som du tillskriver honom, de finns i den här artikeln. Så ni kan alltså gå in på Frihetsnytts hemsida och hitta artikeln. Vi ska se vad namnet på den är. Det är eh, eh, Johan Forsell, Öppna upp landet för invandring. Den artikeln finns på Frihetsnytts hemsida och längst ner i artikeln kan man se alla de här uttalanden och exakt varifrån de kommer. Mm. Jag vill ta upp ett annat uttalande som jag reagerar väldigt kraftfullt emot, och som jag skulle vilja att du kommenterar. Sidan 59 i den här boken, vad heter den förresten som han har skrivit? Med blicken mot framtiden gavs ut 2010 och han var redaktör till den boken. Mm. Där säger han följande. Det finns inte ett Sverige eller en svenskhet, men tillsammans kan vi bygga ett fantastiskt land. Slutcitat. Vad säger det här uttalandet? Det är ett fruktansvärt uttalande och det tyder på en extrem svensk fientlighet. I den här boken framgår det extremt tydligt att man förnekar svenskars existens och man förnekar den svenska kulturen. Man menar att allt bra med Sverige har kommit utifrån. Alltså när jag läser den här artikeln som du har skrivit och som finns på Frihetsnytt hemsida, då blir jag, jag blir jättearg och jag blir också ledsen naturligtvis. För att den här mannen han är rasist. Men han är rasist mot svenskar. Alla hans uttalanden, och det kryllar av dem, tyder på att han hatar sitt eget folk. Eh, är det här en eh, riktig sån här eh, kommunistinfiltratör? Som har på något sätt infiltrerat in sig i Moderaterna? För att han, när man läser vad han har skrivit så kan jag inte tänka på någonting annat än att han är en ja, fullblodskommunist av den gamla sorten, det vill säga de här människorna som vi har sett nu under många år, som hatar allt vad Sverige står för, hatar svenskar, vill fylla och ersätta vårt folk med helt andra folkgrupper. Mm. Jag kan inte tolka på något annat sätt heller. Alla hans uttalanden, hans agerande, de förslag han har lagt i riksdagen, allting pekar på att han är kulturmarxist. Jag menar, det spelar ingen roll vad han säger nu. Nu säger han massa fina saker i riksdagen, men allt han har sagt innan pekar på en helt annan bild. Men hur kan Sverigedemokraterna godkänna den här killen som migrationsminister? Det känns ju som att släppa in honom som migrationsminister, det är ju som att släppa in en räv i hönshuset. Jag håller, med dig. jag håller med dig. Jag tror att, alltså första frågan är varför SD godkänner ett sådant här förslag. SD måste slicka rumpan till Moderaterna därför att SD vill garantera en plats i nästa regeringsbildning 2026. Det är bara det det handlar om. Vad en Moderaterna lägger upp så kommer SD godkänna det. Men alltså det jag vill snarare lyfta fram här är att man snackar om ett paradigmskifte. Det är det Moderaterna har utlovat. Och finns det överhuvudtaget ett paradigmskifte om att tillsätta en tidigare asylaktivist som migrationsminister. Jag anser inte det. Jag anser att det är oheligt och falskt rakt igenom. Och skulle det nu vara så, skulle det vara så att han har förändrat. Varför har han inte sagt någonting? Varför, sa, varför har han inte gått sagt så? hörni, jag hade en tidigare bild av att mångkulturen var det bästa för Sverige. Jag var asylaktivist, men jag har ändrat mig nu. Nu är jag en ny människa med nya åsikter. Utan han försöker gömma det här. Och det försöker alla andra politiker också. De gömmer undan sin, sitt mörka förflutna, så vi ska få en bild av att de är något nytt. Han säger också en annan sak här som jag vill läsa upp. Jag vet att varje arbetsplats, varje företag, varje skola och varje organisation blir bättre av mångfald. Och då är min fråga till dig, är det där sant? Har skolorna blivit bättre av invandringen? Har våra företag blivit bättre av invandringen? Och så vidare, och så vidare. Absolut inte. Det var precis tvärt emot det han har sagt. Alla de platser han pekar ut skulle bli bättre av om mångkulturen om har blivit katastrofalt mycket sämre. Och det finns otaliga, många exempel på det. Skolan är ett extremt bra exempel. Det sköts i en skola för tre veckor sedan. Till exempel. Skolestaten går ner, det är kaos i skolorna, det är kaos i polisen, arbetsplatserna är också kaos. Ingenting har blivit bättre av den mångkultur som han har förespråkat. Snarare exakt tvärtom. Han har ju velat att Moderaterna ska ta täten vad gäller det här med mångkultur. Och inte bara det, att de ska ta täten för många av globalisternas grundvärderingarna som de vill ha ut. Det här med hbtq och allt vad det nu är för någonting. Det vill säga det här med woke. Är inte det här är en sån här person som är riktigt, riktigt livsfarlig? Han klär sig i andra kläder än han egentligen är. Nej, Absolut, till hundra procent. Jag skulle säga att han är som du sa, det är det räv i ett hönshus. Man skulle kunna argumentera för att men han har inte haft det inflytande att kunna påverka Moderaternas politik. Det har varit åsikter som så, stått för honom. Men man ska inte glömma bort att han var ju ansvarig för att utforma deras framtida politik. Och där den här boken var ett, ett förslag, eller grundtanke, för den nya politiken Moderaterna skulle ha. Så han har format deras politik. Och den politiken han säger här är den som Moderaterna driver idag. Jag vill också ta ett sista citat här i skamstocken. För jag tror det är viktigt att vi lyfter fram sådana här personer och visar vilka kräk det är. För det här är ett kräk, det här är ett svin. Det här är en människa som borde dömas till långt fängelsestraff för det han har gjort mot Sverige. För han är inte bara ansvarig för att vi har tagit hit många kriminella invandrare, utan han är också ansvarig för det som händer nu framgent genom att han är tillsatt som ny migrationsminister. Och det här citatet som jag vill ta upp nu, det är följande. Mycket av det vi tror är genuint svenskt är också med lite längre perspektiv på det hela väldigt osvenskt. Vad har du för kommentar till det uttalandet? Det är fruktansvärt. Eh, och det, en sån sak ska inte en svensk politiker kunna säga. Han förnekar att det finns svenskar, han förnekar att du och jag existerar, att vår kultur existerar, att allting vi kallar svenskt dalahästen, folkdräkter, midsommarfirande. Allt det är egentligen inte svenskt. Jag tycker det är ett fruktansvärt uttalande. Det om en svensk svenskfientlighet som han företräder och som Moderaterna företräder. Skulle han kunna säga följande sak? Mycket av det vi idag tror är genuint judiskt är också med lite längre perspektiv på det hela väldigt ojudiskt. Skulle han kunna göra ett sånt uttalande utan att få en stor grupp judar emot sig, tror du? Absolut inte. Sådana här saker kan man bara säga om svenskar. Du kan aldrig säga det här om judar, muslimer, zigenare, eh, afrikaner, vilket folk som helst. Men just svenskar hoppar man på hela tiden. Och vad man beror på det på att man kan säga det utan att det blir repressalier? För en sån här person, han ska ju dömas till ett långt fängelsestraff för att han säger sådana här saker om sitt eget folk. För att hela vår politik och hela vårt rättsväsen är utformat för att trycka ner oss svenskar i vårt eget land. Det är det enkla svaret. Är det också infiltrerat av främmande makt? Vi vet ju exempelvis att Bonnier, de säger ju att deras judiska tro, det har ingen som helst påverkan på deras eh, journalistiska verksamhet. Men kan det vara så att det är sådana saker som också påverkar? Absolut. Varför lyfter man annars inte fram det här? Det är inget som lyfter fram det här. Vi är de enda som har lyft fram det här av alla medier. Och bonjer äger typ alla medier. Hade de varit genuint intresserade av att försvara svenskars rätt till vårt eget land, då hade de lyft fram det här för tio år sedan när han sa det. Mm. Tack så otroligt mycket Torbjörn för att du ville dela med dig. Och gå gärna in på hemsidan och titta på den här artikeln. Eller läs den här artikeln som Torbjörn har skrivit. Den är jätteintressant och jätteviktigt. Och det är viktigt nu att vi lyfter fram det här om Johan Forsells bakgrund. Han är en mycket farlig person och vi måste sprida information om Johan Forsell och vem han egentligen är. Han kan mycket väl bli den nya Fredrik Reinfeldt om han får sitta kvar på sin post. Med det sagt, tack så mycket för den här gången och tack så mycket Torbjörn. Tack så mycket.